Hi and welcome to Songs Utan Art. Me, Annika Göran Rodell. My blog about artful leadership for change. And conversations in the blue sofa. Together with my mother, Gerd Göran, artist. 104 years old. Just det. Just det, ja. Där. Du har fyllt år. Ja. Hur känns det? Först lägga ett år till. Ja, jag är förvånad att det har blivit så många år. Men än så länge så har jag glädje av åren. Du gör qigong och du dansar och du håller på med allt möjligt. Ja, det får jag göra för att hålla det hela igång. Ja. Annars är det nog lätt att man stannar av. Man får uppehålla det här. Det är bra. Det är väl bra? Ja, och det får man... Det blir livsglädje och sånt. Ja. Ja. Vi har fått en fråga av en person som brukar se på våra vloggar. Och det är Jan van Böckel. Han är professor i konst och miljö. Alltså sammanvävt konst och hållbarhet kan man säga. Ja. Han undrar över när du målar. Känner du att det finns någonting större som liksom kanske som får kontakt med dig via när du skapar ditt konstverk, eller är det bara du själv som gör det? Det är en fråga han har. Ja, jag funderar på det här, men kan det vara någonting i detta mitt förhållande till träd? Jag har alltid velat rita och måla träd, och så hade vi den stora lönnen på gården. Och jag fascinerades, jag vet inte hur många papper och dukar jag använt för att få. Det är en linje som kommer när stammen övergår i sina grenverk och där jag står på vänster sida. Det är en linje som är så ofattbar vacker eller så bestämd, och så man måste nå den för att få glädjen av att känna den också. Det är konstigt att det är så viktigt, och jag känner en sån skönhet i att hur trädet, och sen motverkar det på höger sida med en annan slags grenverk, och det där upplever jag så starkt så att det är någonting för sig. Kan det vara någonting? Det låter väl jättespännande. Ja, att och just träd. Och kanske tydligen, och jag har också ett minne av att när jag gick i småskolan så kom lärarinnan och sa till mamma att jag hade gjort ett sånt levande träd. Jag hade tydligen inte bara gjort en stam och grenar så där utan jag hade stått och ritat ett träd. Och det tycker jag är roligt när jag tänker på det. Ja, men det låter, vi har ju pratat om det förut när du också har stått och målat, att det liksom finns nästan som en förändrad verklighet när man hamnar i det där flowet som man är inne i när man skapar. Men jag tänker, och vi har också pratat om vad skönheten kan skapa, förlåtelse och styrka och allt det där. Ja. Det har vi ju varit inne på, men så tänker jag när du då har känt den där linjen i den där lönnen, har du någonsin tänkt att du skulle kunna ha en dialog med den där linjen? Ja, jag skulle nog kunna känna att jag har en dialog med trädet. Jag känner att det har ett liv. Och när jag så kommer vad heter den filosofen idag som pratar om jag det och jag du, Bober, ja. Hur man talar till trädet och man talar till, men det var ju jag det var mer i så fall, och till kanske en människa jag du, men jag känner mig jag du med trädet också. Jag jobbar ju på ett annat sätt än du, för att jag använder konsten i pedagogik och terapi, har jag jobbat med det. Ja. Och då har jag sett att om du hade kommit till mig och jobbat med det här trädet, så hade vi kanske hängt upp den här bilden
Och så hade vi sett hur kunde vi komma i dialog med den här viktiga linjen. Man kan ju prata med bilden. Ja. Men jag tror att jag kommer i dialog för den är så viktig. Det måste bli rätt. Jag vet när det är rätt. För då är det just rätt. Men och när det är just rätt. Ja. Men om jag tar ett steg vidare, jag förstår att det är en dialog som du har som är väldigt stark. Men om jag bara får ta mitt perspektiv. Ja. Att då skulle man kunna se vad finns det i den här linjen som kan berätta någonting för dig om ditt liv. Varför är den här så viktig? Den kanske har någonting att berätta som du inte riktigt har lyssnat på. Det kanske jag nog kunde tänka mig. Eftersom den har varit så viktig så måste det kunna ses på flera sätt. Precis, för Sean McNiff som är en av de som har varit med och startat uttryckande konst eller expressive art. Han pratar just om det där att man kan vara i dialog med det kreativa. Men det där tycker jag ska jag fundera på att jag mycket väl kan hitta sådana dialoger. Ja, för det är väldigt spännande. Ja. Jag kommer ihåg en gång när jag var på utbildningen till uttryckande konstterapi i Stockholm, så hade jag varit på och haft ett jobb så jag kunde inte vara med, och då var det en lärare från Kanada, Steven Levine, där och jobbade med mina kurskamrater, och alla hade målat en bild. Men jag hade ju inte målat någon bild. Så då så när jag kom dit, och så skulle de ju jobba med sina bilder och vara i dialog med bilderna, men jag hade ju ingen bild. Och då sa han så till mig att ja, men du kan väl använda fönstret här som en bild. Och när jag tittade ut genom fönstret, då såg jag ut över Strömmen och vad heter det, Skeppsholmen och Moderna museet där jag hade varit och jobbat. Så att jag såg ju min dag från gårdagen när jag tittade ut genom fönstret. Ja. Och så var övningen att man skulle gå in och verkligen titta på bilden och till slut bli bilden. Man skulle titta på allting som fanns där, och det var ju en fantastisk bild med vattnet, och det här var ju när det var varmt, så det var grönska, det var vatten, det var fåglar, det var sol, det var moln, det var himmel, och jag gick in i den där bilden i det där fönstret som blev min bild, och sen så säger han helt plötsligt bli bilden. Och det var ett skift, kan jag säga, i mitt liv. Nej. För det var ju nästan omöjligt att jag skulle kunna vara allt det där som var där. Ja, ute. men du kunde nå detta. Nej, jag kunde Nej. inte riktigt nå det, därför att jag upptäckte att jag trodde själv inte att jag skulle kunna vara så fantastisk. Så det blev ju någonting bra för mig att arbeta vidare med. Ja. Så att man kan jobba på många sätt med bilder. Det är därför jag tar till mig lite och övar mig på. Ja, det är spännande. Ja, det kan för jag att se. jag kan ju nå såna där närheter i saker hemma här. Men det tycker jag kan vara lite nytt sätt att gå in och pröva på. Du kan ju fundera vad som händer om du ska ju göra en ny matta. Ja, Vad ska den heta? jag ska börja med vintern och göra årstiderna. Ja. Så jag håller på att samla ihop till färger. Och får jag se hur jag ska gå vidare. Men då kan du ju se om du kan vara i dialog med din matta. Ja, det kan jag börja pröva på. Så när du jobbar med vintern här nu så får du vara i dialog. Det är ett språng att tänka sig så här, men jag ska i alla fall göra ett försök och gå in så där i det. Nej, men det som är spännande är ju att konsten, som jag arbetar med konst, så handlar det om att man kan få reda på mer av det man inte vet att man vet genom att utforska det i konstnärliga språk. Så genom att utvidga och bara jobba med till exempel den där linjen. Ja. Och kanske kan linjen bli ett poem som du skriver. Eller så kanske linjen kan bli en dans som du dansar. Utan att du pratar om det. Då kan du utvidga din egen kroppsliga och estetiska förståelse av linjen. Som gör att du kanske kan lära dig någonting nytt som du inte visste att du visste. Jag kan gå vidare på min upplevelse. Ja, Och spännande. Och på det viset kan man ju ta hjälp Ja. att hela sig. Alla får prova lite på det här. Ja, okej.
Ja, men då får det vara en uppmuntran till januari i det nya året. Ja, Ska vi säga det? det säger vi. Okay. Thank you for being with us. And we hope you'll be back next week. Okay. Bye.